Vinnaren har lyckats förena en regional råvara med innovation och skapat en produkt som det definitivt finns ett behov för i vår tid. Vinnaren har också lyckats förädla råvaran med modern teknik och visat på stort kunnande utan att förta råvarans naturliga smak och konsistens. En modern produkt som smakar riktigt gott och doftar ljuvligt. Allt i en intelligent och smart förpackning som gör den tillgänglig för flera att njuta. En nytänkt produkt med mycket stort potential att bygga vidare på. Eller som någon i juryn uttryckte det, en klockren produkt. Vinnaren av Matverk. Som kommer att få motta 75 000 kronor. Är. Första priset går till vinkokta musslor från Bohuslän. Ja, musslor från Bohuslän. Först vill jag tacka Björn här som är musselodlaren i vårt företag sedan många tiotals år sedan. Det är du som har drivit på den här utvecklingen för oss att skapa en förädlad produkt. Tack Björn. Sen vill jag tacka Anders Granhed som är vår råvaruproducent som tyvärr inte kunde vara med här ikväll. Då. Vi är själva musselodlare men det gäller ju att ha en råvara som man kan ha av högsta kvalitet året runt. Och då samarbetar vi med en kollega i branschen då som heter Skarnfjord som vi har köpt våra kravodlade musslor från. Ja, till sist vill jag då tacka Västerhavet som kan förse oss med en råvara som är både nyttig och god och miljövänlig. Och som har en fantastisk potential att... ja, det är alltså framtidens mat helt enkelt. Tack så mycket.